och välkomna allihopa till Dunderspelar och ytterligare en Overwatch gameplay video. Och som ni ser nu så är ju bakgrunden här på Overwatch-spelet, Overwatch World Cup 2017. Den har precis avklarats, Sydkorea vann. Vi ska inte gå in på World Cup, det ska jag göra i en annan video. Men i World Cup och till exempel i Overwatch Contenders så har ju Junkrat börja användas supermycket. Och jag inser att jag har faktiskt inte spelat Junkrat speciellt mycket på kanalen. Och Junkrat är så extremt bra just nu. Så till och med så bra så att, inte vet jag, han är ju aktuell för en nerf. Ska vi vara helt ärliga, så himla bra är han just nu, Junkrat. Men jag tänker att jag måste ju faktiskt spela Junkrat när... Ja, men Junkrat... It's all about Junkrat just nu. Det är överallt. I competitive, i proffsmatcherna, i quickplay. Alla spelar Junkrat. Varför har inte jag gjort det? Det ska bli ändring på det. Nu kör vi Junkrat. Okej, nu är vi och väljer hero på Eichenwald. Jag hade velat haft defend. För på alltså, Eichenwald defend speciellt så är ju... Junkrat superbra. Alltså, jag älskar ju att försvara med Junkrat numera. Bara stänga, alltså stänga igen chokes, stänga igen små öppningar, flank routes, bara spamma granater i dem, men på attack det är också superkul. Och som ni ser så har jag har ju, vad heter det, Halloween skinnet, men jag har inte equipat det, utan jag har hans australiensiska, vad heter det, cricket. Vi kör en aggressiv Junkrat. Var kommer träffarna ifrån? Vem sköt på mig? Ni får inte skjuta på mig. Hej då mig, ner med dig i tunneln. Ta med lite grann. Okej, hon bygger en mur. Fuskbyggarna, jag anmäler dig till fuskbyggarna. Eller som det heter nu med Martin Timmel, snuskbyggarna. Am I right everybody? Am I right? Okej, det här gick ju. Ska vi? Okej, kanske inte ens behövdes. Ja, men det där gick fort. Nu är det här med quick play. Alla bara, nu har vi tagit den här payloaden, alla bara, nu går vi och fraggar! Nu går vi och fraggar! Kom in, fuck the payload, kom igen nu! Är ni mesade eller? Vi går och fraggar det! Wow, där, ser ni hur jag fraggar? Ah, nu får jag pusha payload. Kan jag håll er här, jag vill gå och jaga lite kills här faktiskt. Jag kom upp precis så jag kom upp. Ingen fara på taket, eller är det precis en fara på taket jag är just nu? Wow! Ge mig healing. Lucio, jag ser att du har healing där uppe. Tack. Det smakar så gott. Det smakar som sån där Overwatch sås. Okej, nu sitter jag i klistret lite grann. Man får inte... Det där är ett tips också. När hon lägger ut sin isgrej. Lägg ut en mina and get the fudge out of there. Men ni kommer få se ett fett riptire, det kan jag lova. Det kan jag lova, kompisar. Och där har vi min mitt ult battery. Okej. Okay. Kom igen. Det var. Har de en mercy? Jag tar snipern bara. Vad snålt. Men jag vet ju också att en sniper kan ju poppa sönder mitt dödshjul väldigt väldigt enkelt. Här också. Jag vill ju ha bra positioning. It's all about the positioning, som Junkrat. Det är då man kan få lite enkel, gratis charge på sin... Ja, vi vann matchen lite för enkelt där, tycker jag. Här, vad är... ni som tittar, ni får jättegärna kommentera om ni har bra tips på ställen med Junkrat traps. Här brukar jag lägga ut en tidig trap för att få lite tidig ult charge. Den är runt ett hörn, så ibland så fastnar de i den och man får en bra smäll. Ibland hittar de den. Det är en liten chansning. Men kommentera jättegärna, inte bara på Eichenwald, utan om ni har favoritställen. För jag vet att många spelar Junkrat nu, för han är så himla bra. Så jag kan tänka mig att många av er har tips. Vart brukar ni lägga minan i, om ni ska få så här tidig ult charge? Var brukar ni lägga den? Det är alltid så spännande nu. Man känner sig som en jägare. Nu ska vi se om jag får ett byte i min fälla. Har vi något? Jag vill inte dö. Nej, jag fick ingenting. Enemy trapped, jo. Vad dum jag är. Jag fick jag visst det. Jag var så van vid att de var sönder där, så jag var helt säker på att de hade pajaren. Men vi fick lite ultcharge där.
Nej. Okej, vi lägger ut en trap där. Nej! Ingen som kan resurrekta mig. Åh, kom jag över? Nej, du driver med mig. Jag ska göra så snyggt. Nej, ja, jag fick honom i fällan, men hjälp i föga alltså. Okej, vänta. Tar de den eller tar de den inte? Vet ni vad, jag måste skicka in ett dödshjul där, bara på vinst och förlust. Men det är ju ingen här. Oh my god, vilket dåligt. Skickade mig för halva Tyskland. Träffade en Hans. Alltså, det känns som jag dör hela tiden. Haha! Yes, achievement unlocked! Okej, okay, nice. Jag vet inte riktigt vad det där är, men... Men Farah, no! Nej! Farah, ge dig av Farah! Alltså det går ju inte att göra någonting mot en Farah med Junkrat. Okej, där har vi... Vad har de för supports? Inga alls. Jag vill ju ta mig till backline. Eller de har Ana. Men hon dog ju. Det betyder att de kommer komma ut ur spån när som helst. Nej, det var bara en! Jag trodde jag skulle få Ana också. Det här har verkligen inte gynnat mig. Deras Farah pick. Men vi har ju McCree, vi har Soldier, men det känns som Farah är ute på banan hela tiden. Så, och vi har en Widow också, vi borde ju kunna räcka deras Farah hela dagen. Och vi har en Ana som healer som också skulle kunna skjuta på Farah. Kom igen, nu utgår jag från att de har fixat det där. Där dog du, haha! Försvinner ifrån. Det var en Genji som kan komma upp till mig också. Hejdå, Rodog! Wow! Wow! Där ja! Nu så, nu börjar det smälla lite här. Nej, Farah tillbaka. Nej! Overtime nu. Det är helt sjukt, vårt lag har spelat så jäkla bra. Trots alla uteblivna Farah picks. Men, kolla in det här nu. De kommer hinna se det. Nej, det var alltså... Ah, oh, shit! Jag ska stå och lobba lite granater. Så kan vi se om några turgranater bara connectar. För en ren träff. Man får så mycket ult charge alltså. Just nu känns det som att jag inte får in några träffar. Lägger ut en liten trap där. Ifall att vi har en flankerino. Du gick alltså förbi min trap. Det... Snusk. Ja, det gick ju inte speciellt bra. Han hamnade i trappen till slut. Jag har ju dock inte chargat min ult så mycket. Jag bara står här. De försöker skicka damage på mig och försöker... Ja, till och med ulta med Roadhoggen på mig. Woho! Så där går det! Nu så börjar vi bli dryga här. Men mina granater har inte gjort... Visst, det är svårt för dem att ta sig fram här. Jag stänger ju typ den här ytan. Och det är det man gör rätt mycket med Junkrat. Man kan stänga ytor, men... Jag vill ju få... Kolla så han är tillbaka mig. Smäll av då. Där, ja, han är död. Ja, de kommer inte få någon overtime. Blir det ingen overtime på det här? Det blir ingen overtime. Det blev ju det. Det blev ju det. Jag vill ju bara att någon av mina granater ska klatschträffa någon nu och avgöra. Alltså det är sjukt att har jag vunnit båda matcherna? Jag tror det. I alla fall den här vann jag. Och jag har spelat så himla dåligt. Men det är väldigt kul. Även om de här matcherna
var extremt frustrerande för mig. Så jag fick i alla fall ihop lite roliga grejer. Men det är kul att spela Junkrat. Det är jättekul att spela Junkrat. Så tumma upp videon om ni gillar den. Kom med förslag på heroes som ni vill. Jag ska testa med olika upplägg och allt sånt där. Jag vill spela Junkrat nu för att han är så himla stark. Och det är kul att se när alla proffs spelar honom så man blir lite inspirerad. Tumma jättegärna upp videon som sagt, så syns vi snart i en annan Overwatch-video. Toodles!